with the Swedish. Den här sessionen kommer heta Hur du övervinner känslan att vara en bluff. Och det är Karin Talliga som håller den. Så ett varm applåd och välkommen upp på scenen, Karin. Så. Jag ska se om min skärm kommer upp. Titta. Nu blir det svart. Nu blir det vitt. Jättebra. När jag gick i skolan så gick jag en ganska ovanlig skola. Jag gick inte ett vanligt så här, naturvetenskapligt program eller samhälle eller något sånt, utan jag gick yrkesdansprogrammet. För jag hade bestämt mig för att jag skulle bli professionell dansare. Och direkt efter skolan fick jag ett jobb. Jag fick jobb i Göteborgsoperans ballett och jag flyttade till Göteborg. Men det kunde inte vara så att jag var värd jobbet. Det måste ju ligga något lut här. Chefen var schysst mot mig. Det är så att när man går ut skolan som dansare, precis som många andra yrkeskategorier, så hamnar man i en lite svår situation. För att få ett jobb så behöver man alltså oftast ha en erfarenhet. Men för att få erfarenhet så måste du få ett jobb. Men för att få ett jobb så måste du ha erfarenhet. Så det hamnar liksom i ett moment 22. Och när jag fick mitt första jobb så fick jag in en fot på arbetsmarknaden. Jag fick min första erfarenhet. Och jag gick runt i flera år i en slags tacksamhetsskuld att den här chefen var så himla schysst mot mig och hjälpte mig att komma in på arbetsmarknaden. Han var verkligen snäll. Samma chef som andra människor tyckte var ganska tuff och rent av hård och lite kall. Så här. Nej, mot mig hade han varit snäll. Jag blev involverad i WordPress på allvar för ungefär 8 år sedan. Och jag använde ett tema där det fanns ett forum. Och jag hängde ganska mycket på forumet. Jag kunde få hjälp och svar på mina frågor. Och med tiden så började jag svara mer på andras frågor. Och till slut så hjälpte jag bara andra människor och ställde nästan inga frågor själv. Och det här temat hette Thematic. Och när jag hittade saker i det som jag tyckte behöver åtgärdas så skrev jag till utvecklarna och tipsade om saker. Så de visade mig på Google Code där det fanns då. Så jag började skriva patchfiler för att skicka in. Och sen, jag engagerade mig mer och mer. Och så småningom så var jag drivande i att vi skulle gå över till Git och flytta över till GitHub. Men den andra utvecklaren ville att jag skulle stå med på listan för lead developers. Nej, då blev det svårt. Jag menar, jag är ingen webbutvecklare. Jag håller inte på att utveckla webben, står i webbens framkant och gör nya teknologier eller någonting. Jag gör ju bara hemsidor hos folk. Jag är ingen webbutvecklare heller. Jag heter Karin Talliga och nu kallar jag mig WordPress-konsult. Men jag är också dansare, fortfarande. Just nu gör jag lite både och. Men det mina känslor var och det handlar om här är det som kallas för bluffsyndromet. Hur många här känner till bluffsyndromet och vet vad det är för någonting? Ja, det är i alla fall ganska många. När jag pratar med mina kollegor så har jag faktiskt tagit ingen känner till det. Har aldrig hört talas om det. Men när jag berättar vad det innebär så känner nästan alla igen sig. Känslor av otillräcklighet som kvarstår. Trots indikationer och bevis som motsatsen. Och de flesta som jag pratar med säger att jag känner igen mig. Och alla utgår från sin egen situation och tänker så här, mina kollegor då känner så här, är det typiskt konstnärer? För att de tvivlar på sig själva och de vet inte, man måste tro på sig själv mer som konstnär. Pratar jag med kvinnor och säger att det här är typiskt kvinnligt fenomen. Det är sån stor grej med mansdominerad bransch, det är så här det är. Och andra säger att det måste vara typiskt svenskt, för det är jantelagen och vi vet att vi trycker ner oss själva och sånt där. Men bluffsyndromet myntades 1978 av 2 amerikanska forskare i USA. Pauline Clance och Susanne Imes. Och Pauline var forskare på psykolog för det första. Hon var forskare också. Men hon var psykolog på ett universitet där hon märkte att många studenter kom och sökte hjälp hos henne för stress och ångest. Och hon såg ett mönster. Det här var topppresterande individer på prestigefyllda universitet som var övertygade om att jag kan ingenting. Och när som helst får de reda på att jag är en bluff. Och Susanne och Pauline forskade då
på dessa högpresterande kvinnor. Och då gjorde man ju antagandet att det handlade om kvinnor inom akademia och det här var liksom isolerat fenomen där. Men senare forskningen visat att det förekommer överallt, i alla typer av yrkeskategorier, och det är lika vanligt bland både män och kvinnor. Det skiljer sig lite i hur det tar sig uttryck kanske bland män och kvinnor, men hur vanligt det är faktiskt ingen skillnad. Men det handlar om hur du ser på dig själv. Om du tror och uppfattar dig själv att vara en minoritet, alltså inte om du faktiskt är en minoritet, men om du uppfattar dig själv som minoritet, så ökar sannolikheten. Ja visst, kvinnor i mansdominerad bransch eller en underrepresenterad etnicitet, men kan lika gärna vara att du har flyttat in till stan från landet. Eller i mitt fall, på mitt första jobb, att jag var yngst. Jag kom direkt från skolan och alla mina kollegor var typ, ja, de hade familj och barn och allting. Jag undrade, vad gör jag här? Jag platsar ju inte här egentligen. Och blufffenomenet innebär att man tror en del saker om sig själv. Man går runt och tänker, man repeterar de här sakerna för sig själv. Ja, andra människor kan mycket mer än vad jag kan. Och de tror att jag är kompetent, men egentligen så kan jag ingenting. Och visst, det kanske gjort bra en gång, men det betyder inte att jag kan göra om det. Det har ingenting med mig att göra. Det är bara tur. Jag har varit på rätt plats på rätt tillfälle. Och man upprepar det för sig själv. Men egentligen är det ju faktiskt inte sant. Det här är bara antaganden man gör. Man upprepar dem för sig själv som om de vore sanningar. Och det här gör att man beter sig på lite olika sätt. Det första är just att man tar inte in när det går bra för en. Man liksom avfärdar det. Chefen var ju snäll. Jag hade tur. Ja, jag kände rätt person. Det var bara slump. Det handlade inte om min förmåga alls. Och den här känslan av att bli bluff, det är som att det blir en sporre. Man jobbar liksom extra hårt. Och de som har bluffsyndromet har liksom en förmåga att piska sig själv lite extra hårt, för att man tror att jag måste upprätthålla en fasad om att jag måste vara bättre än alla andra, för annars kommer de på mig. De kommer på mig. Ett annat beteende är kameleontbeteende. Och det innebär att man kan tendera att censurera sig själv i diskussioner med andra. Man är rädd att säga emot eller berätta en avvikande åsikt, för att man tänker att om de får reda på vad jag egentligen tycker så skulle de tro att jag är dum i huvudet. Så istället så om man ser till att alla är glada och nöjda och smälter in i omgivningen och sticker inte ut för mycket. Och det här bidrar till känslan av att vara fejk. För att man tänker att man har ju faktiskt inte sagt vad man egentligen tyckte. Och till sist så handlar det om att man undviker att utsätta sig för bedömningar. Och så där. Och det är väl det som var väldigt tydligt på universitet då. Där har man ju tentor hela tiden. Varenda tenta var en potentiell möjlighet att bli avslöjad. Det är klart att det blir massa ångest. Varenda tenta, så här, shit, jag kanske blir avslöjad som bluff. I mitt fall handlade det om att den chef som jag hade i Göteborg, han gick vidare och blev chef för ett världsrenommerat danskompani i Holland. Men jag sökte aldrig det jobbet. För jag kunde inte tänka mig att jag skulle vara tillräckligt bra för att få jobb där. Det var ju världsklass på det kompaniet. Och jag tänkte att om jag skulle söka jobbet och sen inte få det, så skulle alla skratta åt mig. Hur dum jag kunde vara som tro att jag var på den kalibern. Så hellre än att utsätta mig för den skammen så sökte jag aldrig jobbet. Jag undvek det helt och hållet. Kanske hade jag haft en internationell karriär om jag hade gjort det, men det vet inte jag idag. Men jag åkte i alla fall aldrig. Och det finns ett till fenomen som komplicerar den här bilden lite grann. Och det heter Dunning-Kruger-effekten. Är någon som har talat om Dunning-Kruger förut? Ja, en som har gjort det. Här är det. Så David Dunning och Justin Kruger gjorde test där de först fick låta deltagarna skatta hur bra de var på någonting, och sen så gjorde de ett test hur faktiskt bra de var på det. Och de upptäckte att de allra flesta brukar säga att ja, men jag är väl någonstans övermedel. Oavsett om du är nybörjare eller faktiskt riktigt, riktigt bra, så tenderar man att säga att ja, men jag är väl någonstans övermedel ungefär. Och det handlar om är att om du inte kan någonting så saknar du också kunskapen att veta om att du inte kan.
Så de som är väldigt nybörjare tenderar att säga att de är experter. För de har ännu inte riktigt förstått vidden av sin brist på kunskap. Och åt andra hållet då, experten som har lärt sig väldigt mycket, de har tenderat att ta sin kunskap för given. Så de tänker att alla andra kan det jag kan. Så det jag gör är ju inte så svårt. Så det är väl inte så svårt. Så jag är väl bättre än medel. Och vad kan vi lära oss av det här? Jo. Självskattning är svårt. Det är riktigt svårt. En del säger att prissättning är svårt. Men jag tror att självskattning är ännu svårare. Och nu är det lätt att hamna i floskler om att det är viktigt att tro på sig själv och man ska inte jämföra sig med andra människor och allt det där. Men ja, vi vet. Vi vet att vi ska äta mera grönsaker, vi ska äta fisk 3 gånger i veckan, vi ska motionera varje dag och vi ska dricka måttligt. Thank you very much. Och vad gör man då om man har bluffsyndromet? Finns det något man kan göra? Ska man bara gå runt och ha det här? Det första jag ska tänka på är att det handlar om känslor. Det är bara känslor. Det är inte fakta. Det är inte verkligheten. Bluffsyndromet handlar ju om att det känns som att du är en bluff. Jag tror att om du faktiskt var en bluff så skulle du veta om det. Den som verkligen satte på att lura andra gör det nog medvetet. Men eftersom det är känslor är det också något man ska ta på allvar. Och inte bara ignorera och sopa under mattan och låtsas som ingenting. För då blir det garanterat bara värre. Men jag tror det handlar om att man ska veta hur man hanterar dem. Och ta hand om dem så att de inte tar över fullständigt. För hur mycket vi än önskar så är vi faktiskt inte rationella varelser. En faktor som forskarna Pauline och Jimmy hittade som handlade om hur sannolikt det var att man hade bluffsyndromet hade med mindset att göra, som på engelska kallas för fixed mindset eller growth mindset. Och en fixed mindset handlar om att det jag är så är det satt i sten och det kan inte jag påverka. Får jag ett dåligt provresultat betyder att jag inte kan, alltså kan jag inte då, jag är dålig. Medan ett growth mindset inser att det här var ett provresultat som visade på att jag var vissa saker jag inte kunde än. Men jag kan lära mig det. Och en liten del av det här bluffsyndromet handlar just om tron på att jag inte är kompetent. Men att vara kompetent är inte någonting man bara är. Och har liksom som en liten etikett. Nu var du det. Och det är liksom, det är inte något som är fixerat. Kompetens är både kunskap och erfarenhet. Och inget av det föds vi med. Så båda är någonting som man kan skaffa sig allt eftersom. Fast det jobbiga här är ju att erfarenhet brukar komma av att göra fel. Så det är inte någonting man kan komma undan. Utan det handlar om att snarare hur man hanterar det att göra fel. Erfarenhet kommer av att begå misstag. Min man är väldigt intresserad av mixed martial arts. Jag vet inte hur många här som är intresserade av UFC, Ultimate Fighting Championship. Så jag har väl blivit väldigt insatt by proxy vid det här laget. Men jag tycker ändå det är intressant att lyssna på hur de pratar före och efter matchen. Framförallt efter matchen. Före matchen tycker inte jag är lika intressant. Och just nu, den stora stjärnan inom UFC heter Conor McGregor. Och han är irländare och han gick upp en viktklass för att fightas mot en motståndare som heter Nate Diaz för ungefär 1 år sedan. Och han förlorade. Och det var väldigt intressant att höra honom prata efteråt. För då frågade jag, hur känns det? Liksom? Och han säger, okay, it's a very bitter pill to swallow. But in this game, you win or you learn. I will learn and I will come back. Och för några månader sen så möttes de igen i en revansch. 5 rondare, ända in till slutet. Men han vann faktiskt. Och det är ett intressant koncept istället för det här. Win or lose, win or learn. Det är så det funkar. Så jag hade i alla fall tänkt att dela med mig med några strategier som man kan göra för att hantera de här bluffkänslorna.
För det handlar om att börja samla på fakta för att motverka känslorna och bli medveten om vem man lyssnar på. Hålla lite koll på hur mycket man jobbar egentligen och träna på att vara modig. Och samla på fakta handlar ju om att få en motvikt till alla de känslorna. Och att faktiskt lära sig ta emot när någon säger någonting bra. Och inte bara så här, nej men det var inte jag, jag hade team. Eller, de var så schyssta mot mig, det var min kompis. Okay. Nej men skriv ner det. Är det någon som har sagt att du gjort något bra, skriv ner det. Tycker du att du har gjort något bra, skriv ner det. Ha en plats där du kan komma till i dina låga stunder och komma och påminna dig själv om att nej men jag har ju faktiskt gjort någonting. För det tror jag också en del i bluffsyndromet, just att det är som att man klättrar i ett berg och så ser man bara den biten kvar till toppen som du har kvar. Och ser inte att du faktiskt har kommit ganska långt. Men du är så fokuserad på, men jag har inte kommit dit än, alltså räknas det inte. Ja, men du har faktiskt kommit någonstans och du behöver påminna dig själv om det ibland. Och bli medveten om vilka röster man tar in. Jag hann inte lyssna på Niklas föredrag om support, men om man någonsin har funnits i ett supportforum så vet man att man kan få ganska mycket ovett. Och om man tar åt sig åt detta så är det lätt att man verkligen säger att ja, jag kan ingenting. Å andra sidan då, så får man någon kommentar. Tänk på, det var någon, han var snäll. Han var bara schysst. Nej, det var inte på riktigt. Jag var kompis. Men vem är det som har störst sannolikhet att veta faktiskt hur det ligger till? Egentligen. Och det här gäller egentligen ens inre röst också. De där antaganden jag hade från början. Ja, jag kan ingenting, jag kan ingenting. Jag ska lyssna på den här. Var kommer den ifrån? Liksom ifrågasätta även det man säger till sig själv. Och bli medveten om vad det är man tar in och bejakar som sant. Och det är ju då hålla koll på stressnivån, för att i och med att man har då den här lilla inre piskan som driver en lite extra långt, så lyssnar man inte kanske på alla varningssignalerna som finns. Man tar på sig lite extra för man har någonting att bevisa, och om jag måste bevisa att jag inte är fejk, och om jag inte lyckas med det här så kommer de se igenom mig, så då måste jag jobba ännu hårdare och ännu hårdare. Det blir ett ekohjul. Så man måste försöka lära sig och gå tillbaka och veta. Det är faktiskt inte status att alltid säga, jag är så trött, jag måste ha kaffe, jag jobbar jämt alldeles för mycket. Det har nästan blivit en statusgrej, man ska alltid ha så. Men det är verkligen inte hälsosamt i längden. Och jag tror att bluffsyndromet har lite med perfektionismen att göra. Man ska vara så jävla perfekt. Det finns där, en liten tagg. Så det gäller att hålla koll på, lära sig att säga stopp någon gång. Och det sista, eller ja, träna på att vara modig. Det är just det att om bluffsyndromet är att hålla upp en fasad, så är det läskigaste av allt det att ta bort den. Men det är så, om man tar upp trollen i ljuset så försvinner de. Och börjar prata om det. Och om det är någonting man inte kan och vågar säga så här, det här kan inte jag. Och det är faktiskt troligt att det kommer ge mer respekt och mer förtroende för din kompetens än om du skulle låtsas att du faktiskt kunde. Samma sak med osäkerhet och tvivel. Att alla tror att den som är framgångsrik och runt och är så himla självsäker, och man då kan bara öppna och säga, men jag kan inte heller allting och jag tvivlar också på mig själv ibland. Kanske du får reda på att alla andra också säger samma sak. Så att vi inte går runt och låtsas och är liksom tuffa hela tiden. För det är ingen som det är ingenting som ger någonting i längden. Och det är ganska befriande att släppa fasaden. Jag gjorde en föreställning i förra veckan som handlar just om bluffsyndromet. Och inför det arbetet så hade jag en provpublik där jag bjöd in lite olika människor. Och det blev ganska mycket kollegor och en kollega som gick i skolan samtidigt som jag. Och hon var så förvånad över att jag erkände att jag inte var säker på mig själv. För hon gick i skolan där hon sett upp till mig. Jag var ju äldre, hon var yngre. Och hon var så här, wow, om man var som Karin då hade man haft det så lätt liksom. Hade ingen aning. För jag gick runt i min stora ångestbubbla av att jag inte var tillräckligt bra. Så om man punkterar den bubblan lite så inser vi att vi faktiskt inte är ensamma. Och att våga säga vad man tycker, det är lite att bryta det här kameleontbeteendet.
Och ibland kan det vara så, om det är en diskussion när alla håller med varandra, om du säger någonting som är lite annorlunda, kan det vara så att din åsikt och din infallsvinkel gör att man hittar någonting nytt som löser problemet. Men det hade man inte vetat om inte du hade vågat öppna munnen. Återigen, kanske att du vågar säga någonting tvärtom är precis det som gör att folk uppfattar dig som kompetent istället för att du bara håller med hela tiden. Och en sista som jag märkte innan, vi hade en deadline på att skicka in slides och så märkte jag att jag hade glömt en punkt. Och den sista punkten handlar om att dela med sig och börja lära andra. För det är någonting som ger en uppenbarelse, men det lät väldigt religiöst, men just att man lär sig hur mycket man kan i att möta nybörjare. Återigen det där, att man börjar ta sin kunskap för given och tänka att det här var inte så svårt. Och sen så möter någon som aldrig gjort något tidigare och inte, aha, okej, jag kunde någonting. Det var inte dåligt. Så det är också en strategi att hjälp och dela med sig av den kunskap man har. För den är ofta dold, för man tar det för givet. Men det sist. Det är ingen sjukdom. På svenska är bluffsyndromet, på engelska imposter syndrome. Forskarna som jag har läst har börjat kalla det för imposter phenomenon. Blufffenomenet. Det är liksom inte, det här är ingen sjukdom. Du kan inte gå till en psykolog och få en diagnos liksom. Ah, nu är jag en bluffare liksom. Utan det är som ett komplex av saker som kan bidra till de här känslorna. Samtidigt så visst, om det är så att det kan ställa till problem och en del personer har det väldigt, väldigt starkt, så visst, sök hjälp. Prata med någon. Absolut. Man ska inte gå runt och ha ångest. Men jag tror att bara genom att göra sig själv lite mer medveten om de här tendenserna så kan man kväva dem i sin linda. Och jag tror också att om man blir medveten och kan hantera dem så kan man försöka vända dem till sin fördel. Istället för att det blir ett stort mål man har som trycker ner så kanske man kan vända det och släppa det i baken istället så att man drivs framåt. Det finns ett ungerskt talesätt som pratar om att man sätter en häst under den som springer. Så man sätter en häst under den som redan springer så får den ännu mer fart. Och jag tror att om man kan lära sig att göra det så kan man försöka utnyttja detta så att det man har, om det nu är någonting man kan ha på det sättet, kan bidra. Istället för att trycka ner. Man kan använda det som en sporre. Men det gäller bara att se till att förankra det i verkligheten. Så att man inte rinner iväg och blir en stor illusion. Så jag heter Karin Tallega. Och det här är vad ni kan hitta mig på internet. Kanske någon dag så kommer jag också kalla mig webbutvecklare. Tack för mig. Tackar. Vi har väl tid för någon fråga här innan det är dags för nästa session. Är det någon som känner? Jag tror de allra flesta känner igen sig. Helt på en eller annan nivå känner man igen sig där verkligen. Så det är väldigt talande. Eller någon kommentar eller om ni har någonting att tänka på. Jag behöver inte ångest. Alla var såhär, åh nej. Nej, det var dålig Göteborgsumord. Yes, vi ska se, gör ett tappet kast. Och ni som sitter längs vägen får liksom... Var beredda på att ta emot den här och skicka den bakåt vidare. Så, ja. Jag tänkte egentligen bara dela med mig av ett tips. Och det är väldigt många businessorienterade podcasts där man intervjuar andra entreprenörer. Så brukar det oftast komma upp alltså hur karriären såg ut i början och hur usel man var i början och hur, ja, vilka hinder man kom över och så vidare. Och det är eftersom jag också ibland eller då och då har bluffsyndromet så har jag upptäckt att jag tycker att det är ett bra sätt att lyssna på andra som är öppna med att de inte heller var så jäkla bra från början. Mm-hmm. Verkligen. Men det är mycket mer så i business podcast än till exempel teknikpodcast tycker jag. Mm, det är möjligt. Jag har faktiskt också lyssnat en massa business podcast av andra anledningar. Kanske därför jag också tänkte de här banorna. Och var så här, ah, det var inte så illa. Har vi någon sista fråga från publiken? Jag tycker det är väldigt intressant faktiskt och jag känner att man kan relatera ganska mycket till det med mod. Det blir ju lätt att man hamnar i sin egna låda, framförallt om man sitter där. Så det handlar ju om allt från att byta jobb till nya uppdrag, nya kunder. Men även om man tänker sig att vara med i WordPress-community till sig, det är ju en utmaning och kräver väldigt mod att engagera sig och
man kan ju känna, men vad kan jag bidra med i communityt, eller vad kan jag liksom, jag har inget att tillföra. Men när man väl kommer in i en sån grupp, då märker man att det har man ju faktiskt. Så att man känner igen sig verkligen på alla planer det där. Men ett stort tack, och givetvis ska du få en talagåva med dig. Så en varm applåd till Karin. Försvinner iväg bakom mig. Vilken bakom här. Ja, tack. Så.